Beträffande lösläppsheter så ska jag visa er till en plats som ingen vill kännas vid. Tullen. Vad ruggigt. Det här är ju världens elde. Ja, det kan man tycka. Men här går stadens gräns. Anno 1644, mitt på holmen, sen drottning Kristina skänk östra delen av holmen till staden. Drottning Kristina? Ja. Men vad är det där för? Här vid stadens utkant vid tullen bedrivs i alla tider både hor, smuggling, mord och andra ljusskygga uppgörelser. Men att ingen ingriper? Det är inte nödvändigtvis. För här döljer sig även ädelt folk. Men! Det är drottning Kristina.